Färgen kan inte vara, för jag kan ju måla svart, jag kan ju måla blått, jag målar ju alla färger egentligen. Så det är alltså rytmiken och balansen som är mitt måleri. Redan för 30 år sedan, sa Bengt Olsson. Det pågår en ständig mognadsprocess. Jag ser, lyssnar, känner. Jag erfar en känsla av lycka när jag målar nu, precis som förr. Hans entusiasm består. Till att börja med kan man säga är det en slags aggressivitet, va? Som du såg då. Va? Och sedan nu är det en form av nästan som att ungefär, du vet, när man går på jakt, vet du, och smyger i skogen. Så det, va? Lite grann sakta, vet du. Och så lystrar man liksom. Jag har ofta den gesten att jag slänger huvudet tillbaka och lystrar nästan på något sätt. Jag tittar inte rakt fram, jag känner mer liksom, va. Och sen då, vet du, så blir man lite fundersam och man tappar tråden. Man vet inte riktigt, när tappar man liksom tråden. Ja, då gör man ett utfall igen av en form av kanske aggressivitet för att se liksom någonting som då, nu kom det tillbaka liksom, va. Bengt Olsson kände redan som ung en stark dragning till Paris. Nu har ett halvt sekel förflutit sedan han första gången anlände till den franska metropolen för att söka nå sina drömmars mål, att kämpa bland de stora. Drömmen kom att bli sann. En dröm som pendlat mellan himmel och jord. Det är fantastiskt. En målarskola har jag i huset. Trevligt. Det finns en annan stad där Bengt känner sig hemma. Göteborg, där han i unga år började sin utbildning på Valand. Europas näst största bokmässa arrangeras årligen i Göteborg. Och 2005 inbjöds Bengt att med sin konst skänka uppmärksamhet till den värmländska monten. Att ge extra färg åt landskapets författare och folkbildare. Jag tycker att det kändes lite obehagligt när jag läste. Det har ju kommit fram åtskilliga som har uttryckt en glädje och tyckt om det hela. Och jag får väl lov att säga det här nu att Värmland har en konstnär varje år i sin monter. Det tycker jag är en väldigt fin idé. För litteratur och måleri och det här, det hör ju väldigt mycket mer ihop än vad man kanske kan tro. Den här ska du få. Det är så praktiskt med dig för man kan skriva till och från Bengt. Ja, just det. Det behövs inte massa. Ja, det är bra, vet du. Jag är faktiskt på språng. Jag ska till en monter klockan 4. Ja. Men vi ses här. Jag kommer tillbaka till Värmlandsmontern. Ja, ha det gott. Hej. Jag kan titta. För du gjorde Nils Holgersson så gjorde de här tjusiga... Ja. Engagemanget på bokmässan innebar ett glatt återseende av många vänner. Många författare och skådespelare finner en varm gemenskap med Bengt, både med honom som människa och med hans konstnärskap. Under några intensiva dagar uppstår här möten mellan publik och kulturens kreatörer, författare och konstnärer, till stimulans för båda parter. När min fru hörde att jag skulle få prata om mitt liv inom konsten på 20 minuter och så, då är det nog lika bra att du koncentrerar dig på vad som har hänt för dig i år, som för annars så skulle det ju inte finnas möjligheter. Och det är nog sant, för det är ju enormt mycket jag har varit med om. Enormt mycket att berätta. I ett landskap där de flesta ser mörka skuggor, där finner Bengt ljus. Han visar att skönheten kan lockas fram ur all natur. En fransk författare tycker sig se att Bengts fantasi i konsten har en relation till poesin och diktningen hos Selma Lagerlöf och Gustaf Fröding. Och när Geneviève Bonfoy, som skrev min första bok, fransyska, hade det här kortet. Titta här, Bengt, sa hon. Det här, sa hon,
Det går igen i alla dina målningar. Titta här, Bengtsson. Det är precis det. Det här son, det är du. Det är du, det är Bengt. Mer är du inte, son. Men det är du, son. Och det är faktiskt sant, det här är jag det. Mer har jag inte. Och det som är ganska roligt i sammanhanget, den här skogen här då och den här dammen då, det var även Frödings barndomsskog. För Fröding, han bodde i Kristinehamn mellan han var 7 år till han var 17 år. Han gick i folkskola i Kristinehamn och han fick sina första kärleksäventyr i Kristinehamn. Och de hade sommarstugan här uppe. Så den här skogen var hans barndomsskog. Så när de talar om att han fanns uppe i Värmland, ja det kom han sen. Och 7 år och 17 år, det är då bara man blir till. Och det talas alldeles för lite om överhuvudtaget i Sverige. När jag går här nu och vet att jag har en ateljé så långt borta härifrån egentligen, så känner jag mig ändå kolossalt hemma. Jag känner igen varenda liten form tycker jag, ljudet och ljuset. På sätt och vis så blir jag nästan irriterad på mig själv att jag inte står här just nu och mer tecknar och målar rakt av. Men det kommer kanske det också. Nej, här har jag min bas, det är inte tvivel om den saken. Här är det började på något vis. Här är min sanning så att säga. Bengt Olsson ger naturen och poesin förbindelse till måleriet, skriver den franska poeten Charles Lestien och fortsätter. Varje åskådare får själv avgöra till vilken av naturens riken hans fantasi hänför sig. I en rad retrospektiva utställningar under åren, som den här i Kristinehamns museum, kan man följa utvecklingen av Bengts konst. Det är en nästan sagolik resa i tid och händelser. När den unge konstnären i oktober 1948 gjorde sin första teckning av en modell kunde han knappast ana att en berömd legendarisk modell, Dinah Vierny, ett halvt sekel senare skulle uppmärksamma hans konst på ett överraskande sätt. År 2001 inbjöd hon honom att hålla en retrospektiv utställning i det prestigefyllda Musée Mayol, och därmed kom Bengt Olsson att skriva in sig i historien om de förnäma utställningar och samlingar som fyller detta konstmuseum. När jag nu står här och minns tillbaka i tiden fram 1946-47 då Mayol kom som första fransk konstnär till Sverige, va? Och ställde ut på Galerie Blanche. Och hur jag blev så oerhört tagen av hans konst och hans måleri och teckningar. Min dröm om Paris fanns ju redan i blodet, men jag vet vad jag blev förstärkt utav detta. Och sedan då så att säga denna utställning som jag haft här i detta museum. Det har varit en lång vandring. Dinah Vierny blev Aristide Majols älsklingsmodell. Matisse och Bonnard använde också henne som modell, och hon beundrades för sin skönhet och sitt sätt att vara. Picassos livsledsagerska, Françoise Gillot, skrev beundrande om Dinah. Hon var själva sinnebilden för segern, de gamla grekernas fulländade Nike. Hon var säker och intelligent och stod i sin ungdoms fulla blomning. Hennes hållning var drottninglik. Hon var mer än en musa. Hon var en konstens prästinna. Hon var den perfekta symbolen för livet, en klippa av bejakelse och visshet. Hur kom det sig då att Dinah Vierny inbjöd Bengt Olsson som utställare? De ce que j'aime, de ce que je comprends, de ce qui m'est sensible. J'ai trouvé quelque chose en lui qui est tout à fait sensible. Et c'est la raison pour laquelle vraiment je l'ai exposé. Parce que ça me plaît. När Dinah Vierny inbjöd Bengt som utställare på Musée Mayol
var ett glädjebudskap utan tidigare motstycke i hans konstnärliga liv. Jag skulle inte vilja byta ut någon plats på jorden med Museum Mayol. Varken i New York eller i London eller i Stockholm. Detta är ett museum där först och främst världens bästa målare under 7 års tid har ställt ut. Både Matisse och Bonnard och efter mig kommer Toulouse-Lautrec. Det låter inte klokt alltså. Bengt Olssons måleri är som ett fönster mot norr, skrev en fransk konstkritiker och fortsatte. Det är näthinnans sak att utforska elementen, ta isär dem för att skapa en samlad upplevelse vars mötesplats är ögat och som konstnären har lyckan att uttrycka. Och så går jag ifrån parti till parti och tittar, och är då tavlan så att säga homogen rakt igenom, då känner man det precis klart och tydligt att detta är samma målning. Även om man skär ut en bit där så är det samma parti, va? Och det kan väl säga att i mitt måleri är det ofta så att man kan skära ut små bitar och det tavlor hela tiden. Och där är jag nog ganska, jag vill inte säga unik idag, men det är inte så många målare som tänker på det viset att varje sak ska vara färdig i minsta detalj. Cézanne en gång i tiden, den fick besök av en man och sa, den där tavlan tycker jag mycket om, men den är så stor. Ja, men köp en bit, sa han. Köp en liten bit. Och det kan man göra av mina tavlor. Och det är det som gör kanske att folk tycks kunna leva med mina målningar hur länge som helst utan att de blir trötta på det, för att det finns alltid något ställe de finner liksom som de kan titta på. Va? Det är inte bara på mitten. Och det är också, kan man nog säga, lite grann den franska skolans A och O, att en tavla ska vara genomarbetad och ha samma rytmik, samma system, musikalitet eller vad man vill. Så att en liten del kan man säga att den tavlan är den och den tavlan, va? Om man vill. Picasso-statyn i Kristinehamn är ett monument över ett lyckat samarbete över gränserna. Bengt upptäckte en modell av Picasso-statyn hemma hos den norske skulptören och vännen Carl Neschar. Efter en kuppliknande manöver av Bengt kom statyn att uppföras i Kristinehamn istället för i New York. Som ung konstnär hade han haft Picasso som en av sina inspiratörer. Nu hade han placerat honom i sin hemstad. Picasso, han skolades i den gamla skolan. Han lärde sig redan som barn ett klassiskt system, alltså horisontlinjer, vertikala linjer och olika punkter. Så han kunde liksom nästan måla i blindo på något sätt och ändå få balans, va, i sitt måleri, för han hade ett skelett att gå efter hela sitt liv. Matisse däremot, han började måla på ett friare sätt. Så han hade aldrig något sånt system bakom sig, utan det var det färgen som avgjorde balansen många gånger. Så att en färgpartit var det som gjorde att tavlan blev fyrkantig, om vi säger så, men det menar jag, den kan vara hög och lång men i alla fall fyrkantig, va? Och det var det intressanta med Matisse och Picasso, de förblev vänner och de avundades varandras bakgrund. Picasso, om man kan säga så, han blev aldrig fri. Han hade den här så att säga klassiska bakgrunden bakom sig. Och Picasso var en klassisk målare. Att han sen högg sönder allting, så han satte på det här klassiska skelettet. Och det var det som också, tror jag, gjorde att han sökte en frihet. Och det var därför han vrängde och vred på sig hela sitt liv. Och han sa ju själv också att det är väl också konstigt att man ska behöva bli 80 år innan man blir barn på nytt. Och det är faktiskt de sista åren, 5-6 åren, då han målade sådana här pornografiska, nästan pissoarmålningar, som han gav fan i systemet. Han hade det ändå, men det var inte så påtagligt, va? Medan Matisse, alltså, han var fri på ett annat sätt i sitt måleri. Jag är
mer som Matisse. Jag avskydde lagarna redan från början. Och därför kan jag säga kan en tavla vara nästan hur orolig som helst. Och sen sätter jag dit då kanske den grejen och den grejen. Och sedan så lite grann här och lite där. Så får det den där balansen. Så att jag har en personlig rytmik. Och den rytmiken så att säga balanserar jag med färgen. Och det kan många gånger vara mycket märkliga former som jag får till, som är omöjliga i sig själv. Men genom så att säga en färg någonstans på ett visst parti så blir det balans. Och det ögonblicket alltså då jag får det då blir det en chock. Därför att det ligger så långt ifrån den logiska verkligheten alltså. Och det tror jag är något också av mitt måleri som gör att folk säger, och det sa de nu när jag var hemma i Sverige i sommar, men det är konstigt att man ser alltid att det är dina målningar. Efter 2 uppmärksammade utställningar i Paris gavs Bengt möjligheten till och ansvaret för de stora ytorna. Det förde honom ut från ateljén och han fick en mera direkt kommunikation med sin publik. När åskådaren på en konstutställning upplever en meditativ känsla har konstnären uppnått ett viktigt mål. Och jag kan säga att den där då är en grådag, va? Lite grann som jag sa, med drama liksom nästan så, va? Och inte påtagligt vacker. Så är den här motsatsen, det här är ju nästan som en sommardag på västkusten. Man kan känna vinden, man kan känna berg och man kan känna vegetation, både tång och en slags musikalitet. Så det här är alltså en påtaglig, njutbar grej, va? Och det är väl det här på något sätt som jag för närvarande känner väldigt lycka när jag åstadkommer. Men det är inte sånt som man gör på löpande band, utan resten det så åker man ner i de tyngre sinnena och liksom de svårigheterna på något sätt. Och då gäller det att göra det också. Och jag kan väl också säga att efter att jag målat en sån en dag så kan det oftast bli en sån här lätt dag på som reaktion, va. Det är oftast reaktioner från den ena dagen till den andra. Så gör jag en mycket dramatisk målning ena dagen, då kan jag inte göra en sån dagen därpå. Utan då blir det oftast bara en snudd på ytan. Den allra lättaste lilla grej, som till exempel säga en sån här grej då, som är i stort sett hur lätt som helst kan komma till som ett behov om man liksom dagen innan hade gjort då, låt oss säga, någon jobbig grej, va. Så att det gäller att avlyssna hur man är i form. Jag kan väl säga, jag målar till exempel väldigt olika om jag är snuvig än om jag är helt i fin form. Men jag säger inte att jag får bättre målningar om jag är i fin form. Jag kan få en jävla bra målning om jag är förkyld. Picassos inflytande på Bengts tidiga målerier är tydligt. I efterhand menar han att det kunde bli för många detaljer, kantiga och spretiga former. Men den första landskapsmålningen från tiden på Valand, målad med stor möda och disciplin, den känner han för än idag. Mitt måleri bygger ju på ett enormt minnesbibliotek, va. Jag har ju gått ifrån verkligen realistiska horisonter
Och jag har gått ner i mikrokosmos, markplanet, gått ner i underjorden. Jag har gått ner ut i universum under Sputnik-tiden och svart måleri. Och framförallt har jag ju penetrerat det inre organen väldigt mycket. Och det kommer sig utav att min pappa och mamma var sjuka när jag växte upp. Va? Och jag drömde, min pappa hade ju då magbesvär och kräktes efter alla gånger han hade ätit. Så drömde jag ju om en apparat som man skulle kunna tränga ner i kroppen och se vad som var orsak till detta. Va? Och jag satt, minns jag, på utedasset hemma och på vintern när det var mörkt så hade jag ficklampan och så lyste jag i min egen hand så jag såg det röda med fingrarna och tänkte om man kunde göra så här, tänkte jag, genom hela kroppen. Då kunde man se om det satt någon duse i magen som var orsak till det hela. Och detta liksom gick in så djupt i mig så jag blev intresserad av de inre organen, så att säga. Inte så påtagligt så jag gick och tog planscher, va? Utan som en veritabel forskare som inte har sett området innan. Va? Vilket gjorde att Lennart Nilsson, min verkligt gode vän, han sa när han fick se min utställning i Stockholm på akademin: men kära du Bengt, du var ju 15 år före mig. För 15 år sedan när du målade om, då hade vi bara snittfoto. Men nu med en kamera, nu kan jag ju, så jag förstår inte hur du har förstått de här grejerna på det viset. Men sen när jag hade klarat av det och kunde se Lennart Nilssons foto och alltihop, då slutade jag med det. Då var det inte intressant för mig längre. Då hade han gjort det mycket bättre alltså. Men det är inte jag som bestämmer. Kan vi ta med. En av Bengts ateljéer ligger centralt i Paris. Det är här han har navet för sin verksamhet. De två? När Krick då kom till Göteborg och fick se den, vet du, då så får jag väl lov att säga då. Ja, jag gjorde bara en sak som jag aldrig gjort framför en tavla. Jag sa, det var jättebra, och så. Ja. Jag gjorde så. Ja. Nej, det för att den är enorm. När jag träffade Bengt, han skulle göra den stora jobb för prefekturen i Val-de-Marne. Så han var inte ens 40 år gammal. Men ändå, han skulle göra 800 kvadratmeter som jobb på den här prefekturen. Det verkar som han var nästan alltid ensam. Han gjorde saker och ting på ett sätt som var nästan gömd. Han var inte stolt på den här saken. Han tycker han måste göra det bästa. Det var det som han tänkte så. Han tänkte bara att göra sitt bästa. Och då var jag intresserad av honom. För jag tänkte att en konstnär, svensk, så ung, att göra en så stor jobb. Under 10 års tid kom Bengt Olsson att på egen hand utföra 10 stora monumentala verk i Paris. Arkitekten Daniel Badani önskade få hjälp att försköna de tomma gråa betongytorna vid infarten till St. Cloud-tunneln. 500 kvadratmeter grå och kal betong stod och väntade på Bengts ingrepp. Han hade utvecklat en betongblästringsteknik som ansågs passande för uppgiften. Under ett halvt år blästrades växtformer fram. Ett mödosamt arbete djupt in i betongen. Allt för att skänka bilisterna en angenäm upplevelse. 500 000 bilburna människor passerar nu varje dygn den konstsmyckade infarten som mjukt vävt samman med landskapets natur. Endast ett par plattor kom att bytas ut av de 40 000 målade och i över 1000 graders hetta behandlade plattor som ingick i den stora muralkompositionen för skridskobanan i La Défense. Dina Vianney tyckte sig här se att Bengt har skapat reminiscenser från den nordiska kulturen, köldens geologiskt abstrakta former,
och träd som stelnat av isen i det nordiska ljuset. Som väggdekoration i simhallen bredvid målade Bengt kakelplattor i ljusa sommarfärger, och vid justitiepalatset i Kretell blästrade han in symboliskt uppsträckta händer på en 12x12 meter stor betongyta. Flera stora arbeten följde, men det var i Valdemar det hela hade börjat. På ett egendomligt tillfälle då jag förresten hade 38 grader i feber. Så jag ville inte komma till mötet, men de sa att det var bråttom, så jag gick ju dit och nästan febrigt så blev jag presenterad med en massa ritningar av en massa arkitekter i ett gigantiskt hus. Och de talade om att det är det största huset som är gjort i Frankrike efter kriget. Det ska tjäna 7-8 miljoner människor så småningom, och kanske ännu mer. Och då frågar vi er om ni vill ta ansvaret för stora entrén. Och jag satt ju där som fullständigt slagen. Alltså jag visste ingenting och jag kände mig inte bra. Och tyckte nästan att det här är en halvvägs dröm, så jag sa det, jag måste ha betänketid, sa jag. Ja visst, jag skulle få, så chefsarkitekten Daniel Badani då. Hur länge då? Ja, ett par veckor, sa jag. Ja, det skulle jag kunna få då. –800 kvadratmeter väggar och pelare kom under 9 månaders tid att bearbetas under Bengts ansvar. Det betydde hårt arbete från morgon till kväll. Arbetare från 10 nationer assisterade med att frakta byggnadsställningar och ge handräckning. Det enorma grovjobbet med blästringen av motiven gjorde Bengt själv. Han gillade stämningen, och dialogen med arbetarna gav honom inspiration och kraft. Efter det här stora arbetet i Paris blev Bengt Olsson direkt efterfrågad för flera murala projekt under åren framöver. Den fysiska belastningen, parallellt med den konstnärliga utformningen, ställde stora krav på uthållighet, och beställarna av projekten hade stora förväntningar på det färdiga resultatet. Och första dagen då så står ju då alla dessa beställare bakom mig. En minister, högste polischefen i Paris, arkitekten och 10-15 stycken andra står bakom mig när de skulle se det här resultatet, när den första strålen gräver sig in i betongen där, va. Jag hade gått in i den här astronautdräkten, precis, och med gummihandskar och gummidräkt. Och där står jag, och det skakar och det skakar och det skakar, och det kommer ingen sand. Det kommer bara luft, det kommer ingen sand. Efter en kvart ungefär så hade det ju dimmat igen totalt för mig, både i huvudet och framför. Jag såg ingenting. Så vinkade jag väl av det hela. Och när sen då jag kunde lägga ifrån mig den här farliga redskap som var ju livsfarligt alltså, så får jag av mig masken. Men så har det hänt mig några gånger i mitt liv, 10 gånger. Då jag har stått i sådana här situationer, då jag har fått hjälp, som jag brukar säga, från ovan med formuleringen. Och då vände jag mig mot dessa mäktiga, bitska killar och så säger, är det inte det jag sagt hela tiden, sa jag, att jag skulle ha svenska redskap? Den kände målaren Chagall förvånades över att Bengt Olsson fått en rad stora beställningsarbeten i Paris, när inte Picasso, Matisse eller Leger hade fått det. Leger, som varit Bengts lärare, drömde alltid om att få göra det som sen hans elev kom att förverkliga. Charles Estienne beskriver Bengts måleri som en nordisk drömmares mentala resa. Vilka lärare är det då som påverkat Bengt under resans gång? Och vad jag lärde mig så var det naturligtvis en väldig koncentration av bilden. Hos Nemes får jag lov att säga, det var mycket former, mycket färger, mycket olika grejer i tavlan. Men hos Leger skalades detta bort och istället så blev det ett uttryck.
Och det har jag honom mycket att tacka för. Och färgens precision också. Han kunde så att säga med bara några enkla medel i en röd cirkel förklara vad rött innehåller, om det var solnedgång eller om det var det ena eller det andra, om det var en ytfärg eller om jag säger så. Va? Så att när man då hade målat konstruktiva grejer och hade målat, låt oss säga, en röd som var som en soluppgång, då kom man och sa att det här hör inte hit. Utan då tog han lite färg och så målade han lite grann rött i det, och då såg man att färgen låg rätt i förhållande till den formen. En sån som Claes Hake, den är mycket duktiga skulptören, han sa att det är Allan Olsson, det var en terrier. Oj, oj, oj. Och det var han alltså. Och när man då ser till exempel hans, så att säga, krav på måleri, det var helhet. Och det kan man se i hans sista porträtt här, strax innan han dog. Va? Då var han ju rädd för att dö, och det ser man ju här. Va? Men om man ser även här runt om här, det här partiet som är sparat, det är inte sparat hur som helst. Det är komposition ända ut i kanterna. Det är lika mycket bra måleri här som det här. Va? Så det här är en hel målning som jag talat om förut. Och han pinar mig så att efter 1 år på valen, när jag kom hem, eller 2 år, så faktiskt pinade han mig, så jag trodde att jag blev galen alltså. Jag höll på att svimma, alltså. Han var efter mig hela tiden och kritiserade mig och pekade och hade mig. Så att jag blev alldeles slut alltså. Så att 3 lärare jag haft som banne mig inte har satt fingrarna emellan. Bengt återkommer ofta till Göteborg. Nu är det inte längre som elev i konstskolan utan som utställare. Det har hänt mycket i hans konstnärsliv sedan mitten av 1900-talet. Det var på Valands konstskola som hans lärare Nemers med stor envishet överförde kunskapen om självkontroll. Att behålla största möjliga disciplin i en frihet vars innebörd man måste förstå. Sen, menade Nemers, kan du göra vad du vill med större kraft och säkerhet. Bli helt fri. Att framställa kreationer för olika stadsmiljöer har alltid stimulerat Bengt. Det gäller inte bara för Paris. Här är ett exempel från Falkenberg. Här är ett arbete som jag är faktiskt väldigt upptagen av. Det är vägen från Landvetters flygplats in mot Göteborg. Den vägen, Landvetter, Göteborg, det är säkert en av världens vackraste vägar från en flygplats in till en storstad. Det finns alltid möjligheter att med små medel försköna omgivningen, menar Bengt. Och i värmländska Munkfors utvecklade han idén från Göteborg och vägen till Landvetter. Med några riktade dynamitladdningar i bergssidan och strategiskt placerad belysning för dygnets mörka timmar gavs den nya genomfarten en ny karaktär. Nu får du allt. Jag går tillbaka till bordet med det. Hemmapubliken i Värmland är Bengt trogen. Och när han kommer hem bjuds det till fest. Som här, i samband med en vernissage i Sunne i mitten av 90-talet. Värmland känns hemma för Bengt. Naturen, som är utgångspunkten för allt hans skapande, dominerar konsten också den här gången. Och i den lilla lokalen finns många naturens beundrare. Ja, hans specialitet så som jag upplever det är ju naturen. Och jag tycker mig, jag vet ingen som kan tolka naturen som han, som går in i naturen, får naturen att leva med andra känslor än vad vi andra upplever. Och det är den värmländska naturskrönan som kommer fram där, tycker jag. Nej, han är fenomenal på det. Konst och Värmland hör ihop, både det som är konstigt och det som är stor konst. Och det fina med Bengt, det är ju att han är både
äkta, genuin värmlänning och stor konstnär på världsscenen. Vi förstår nog inte riktigt i Värmland hur stor Bengt faktiskt är. Det är ju universum och jord sammanför. Rötter i universum. Gör den musik? Ja, det är musik. Alltihop. Här kommer konstnären publiken nära. Och i den lilla lokalen med de många besökarna blir också frågorna många. Men paret ser jag inte nu, men det finns alltså. Det tyder på att en tavla det är balans. Va? Det går inte att sätta till en ton på Beethoven. Jag gör inte det. Du kan inte ta bort en heller. Så ska det vara. Galleri Daniel Gervy har förmedlat Bengt Olssons konst sedan 1960-talet. Galleriet ligger inte långt från Musée Mayol. Och när galleriet skulle startas tog Daniel Gervy omedelbart kontakt med Bengt, vars konst han beundrat från allra första stund. Son art était déjà affirmé, c'était très clair de voir le développement. Maintenant, il a mûri, il a gagné des choses parce qu'on apprend tous les jours dans notre métier. Un artiste se développe quotidiennement. Chaque jour est une expérience nouvelle, un enrichissement super nouveau. Donc ça, je pense que, mais dès l'origine, et si j'ai choisi de travailler avec lui, c'est que j'étais conquis, j'étais amoureux de sa peinture dès le premier jour. Et je ne suis pas déçu de l'évolution, au contraire. Kritiken och försvararen av abstrakt konst, Charles Estienne, skriver om Bengts verk. Det är en inre resa. Men den utgör ingen garanti mot överraskningar. Man vet aldrig med dessa nordiska drömmare. Och drömde om Paris, det gjorde den unge Kristinehamnaren redan som liten. Att han sen så påtagligt skulle få uppleva Paris i sitt vuxna liv, det var det nog bara Bengt själv som trodde. När så porten till Musée Mayol slogs upp för en stor och kunnig publik var det en bekräftelse på att allt arbete inom åren burit frukt. Bengt Olsson, en stor målare att upptäcka, skrev konstkritiken Laura Modelot och fortsatte. Det är ljusets måleri, poetiskt, på samma gång lätt och starkt, helt utan titlar. Här stiger vi in i tystnad, material och ljus, och stiger ut uppfyllda av sällsam lycka. Men vad som av vinden visas är ingen av oss som vet. Ty susande språkets mening är skogarnas hemlighet. Så skaldade Gustaf Fröding, som tillsammans med Selma Lagerlöf uppskattas stort av Bengt Olssons många vänner i Frankrike. Så inget kunde väl vara mer passande än att en kväll som denna hälsas välkomna till Musée Mayol av en äkta kavaljer från Gösta Berlings eget landskap. Gästerna bjöds bland annat på kulinariska rätter från Värmland. Ett uppskattat inslag för de franska gästerna. Talet, det höll Bengt på sitt andra tungomål, franska. Ni à Paris, ni à New York, ni à Londres, comme ici, pour ma peinture. Dina Vierny, Mayolmuseets grundare och ledare, brinner intensivt för konsten och dess utövare. Nu hade hon för första gången slagit upp museets portar för en nordisk konstnär som bjudit på nordiskt ljus i konsten. Parce que ça aurait duré longtemps. Évidemment, évidemment. Mais donc, quand même, Mayol. Publiktillströmningen fortsatte till museet. Och till Bengts stora glädje beslöt Dina Vierny att utställningstiden skulle förlängas. Vi och han är mycket
välkommen varje gång han kom. Det var en glädje. Och hon sa på slutet, hon hade tårarna i ögonen till mig. Hon tog mig så där och sa att det var så underbart. Det var som en sol idag för mig. Igår var jag trött, men idag det var en riktigt fin dag. Att tillhöra de stora i konsten är en sak. Men vet konstnären själv när han eller hon står på höjden av sitt konstnärskap? Jag har känt mig alltid säker bakom ryggen. Jag har alltid varit djärv, tycker jag mig själv, och tar det där steget framåt. Men jag har aldrig liksom kastat mig ut i någonting. Utan att känt att jag har varit i en slags balans och säkerhet. Sen har man alltid ändå tagit ett steg längre än man liksom kunde tänka sig. Va? Och det är det som har varit så fantastiskt. Att jag har fått haft denna lugna utveckling. Som jag kan jämföra med en sån skulptör och målare som Mayol. Och Matisse, Bonnard, Monet och även Picasso. De har så att säga arbetat lugnt vidare hela livet. Och de har blivit yngre och yngre i sin konst. Ju äldre de har blivit. Och ju äldre de har blivit, ju modernare och nyare och friskare har de blivit. Så de allra sista sakerna de alltid har gjort alltså. De har varit de mest friska, mest ungdomliga. Och det kan man se tydligt. Är det några tavlor som inspirerar ungdomen, då är det inte grejerna i början utan det är de sista. Vilket tyder på att då är de friskast. Va? Bengt Olsson, målare, skulptör, uppfinnare. Det är inte lätt att fånga personen Bengt i en enda tavla. Inte ens om det vore en väggmålning. Jag är så trött på det här komplicerade, gråa, trista, mordiska som går igenom allt idag i nyheterna. Jag är så trött på detta att gläds åt eländet. De ser filmer av krig och därför det har blivit en njutning hos folk. Och det är en jävla farlig njutning. Håller vi på det så blir det ju ett världskrig oavsett vi tänker på det eller ej. Medan däremot går vi inte tillbaka nu och tar reson och börjar på att njuta utav vänlighet och mjukhet och hjälpsamhet människor emellan på ett naturligt sätt. Och njuta varje dag utav det som är vackert. Då går vi under alltså. Och det är det jag vill måla nu. Och på mina utställningar i Sverige nu den här sommaren så kom ju folk in och aha, så liksom nästan som de hade blivit bjudna på champagne. Va? De sa oj vad vackert, får det vara så? Och minns du, upp i skogen där Trolltjärn låg, så mörk och så stilla som natten, där brukade vi leka. Jag undrar vad vi såg i tjärnens förtrollande vatten.